Det finns en viktig sak att ta i beaktande då du gör en sprite, och det är pivotpunkten. Jag ska flytta på båten en liten bit, och här ser vi en boll med ett kors i. Och då vi styr båten, eller då vi roterar den, så då kommer den att rotera kring just den här mittpunkten. Och därför fungerar den som den ska fungera. Vi ser att det går att styra så att den svänger i mitten. Om vi sätter pivotpunkten längst bak, så då beter den sig helt annorlunda. Lägger vi den i framkanten igen, så då fungerar det mera som en riktig båt och är lite svårare att styra, och det blir lättare missar där. Så den här pivotpunkten, den är viktig att ta i beaktande när du gör dina sprite.